Så var det då dags för premiär den 7 april på Gullerens Södra. Virgo och nyförvärvet Jocke Ahlgren bjöd på show mot Rommelanda. Jocke gör det snyggt 1-0. 2-0. Framspelning Jocke Ahlgren, Stefan Andersson. Det målet kom i den 66:e minuten. 2 minuter senare så var det dags för Jocke Ahlgren igen. Här ute, 3-0. Till slut vann Virgo denna premiären med 3-1 efter en snygg reducering. Sen var det dags för bortamatch mot Finlandia Pallo. Per Darolf gör en snygg framspelning. Stefan Andersson 1-0. Fy fan vad snyggt det var. Jag hade zoomat in lite också. Fan vad grymt. Två... Fan vad snyggt det var. Det målet kom precis i början av den andra halvleken. I den 63:e minuten kom Henrik Andersson, framspelare av Edis, 2-0. Men Finlandia gav inte upp. Nej, gjorde du ungefär 5 minuter sedan eller? Trots att segern verkade säker så slutade matchen 2-2. Kvitteringsmålet kom i den allra sista minuten här.